Ja, vi lever ju i en ganska knepig tid nu, eller hur? Ni vet det här med fake news och alternativa fakta och en journalistik som har blivit väldigt ytlig, klickjournalistik. Men nu har vi ett alternativ faktiskt för er mediekonsumenter och erbjuda som inte är så tokigt. Det här är Rolf Bäck, han är IT-entreprenör, men också sugen på lite vettig lokal journalistik. Nu ska du berätta om News. News är en app där du talar om, följer de orter som du vill följa och du talar om vilka kategorier du vill följa och så får du det innehållet i din app. Ingenting annat. Så att precis som jag lägger 99 spänn i månaden för Spotify så lägger jag kanske 99 spänn eller vad det nu blir för lokal journalistik. Ja. Var jag än bor och alla ämnen. Ja, det är min dröm. Och det här är kvalitet och det är inte klickjournalistik. Det är en central redaktion som granskar materialet. Låter toppen, eller hur? Välkomna.